Dag 173. Inifrån och ut. Jesus svarade, den som dricker av det här vattnet blir törstig igen, men den som dricker av det vatten jag ger honom blir aldrig mer törstig. Det vatten jag ger blir en källa i honom med ett flöde som ger evigt liv. Kvinnan sa till honom, Herre, ge mig det vattnet så att jag aldrig blir törstig och behöver gå hit efter vatten. Johannes kapitel 4, vers 13-15. Vi spejar så ofta mot horisonten eller vänder blicken upp mot himlen och ber att Gud ska komma till vår hjälp. Utifrån och in. Så var det för mig när jag började söka efter Gud. Jag brukade ligga i sängen hemma i pojkrummet och titta ut mot gardinerna eller upp i det mörka hörnet och be att Gud skulle ge sig till känna så att jag kunde se det och förstå det. Men ingenting hände. Ibland försökte jag sätta Gud på prov för att ge Gud en chans att bevisa sin existens för mig. Jag bad om att bussen skulle komma i tid, att jag skulle lyckas på provet eller att jag skulle vinna en tävling. Hela tiden sökte jag runt omkring. En Gud som skulle komma utifrån och in. Ingenting hände. Jo, någon gång vann jag, men lika ofta förlorade jag. Rent statistiskt tror jag att ungefär hälften av alla mina gudstest slog in. Det borde betyda att sannolikheten för Guds existens utifrån mina bönesvar blir 50-50. Jag insåg i alla fall ganska snabbt att bönen inte var en genväg för att lyckas med proven, idrotten eller busstidtabellen. Hur mycket jag än bad var jag fortfarande tvungen att plugga, träna och hålla tider. Så varför blev jag kristen? Och varför är jag fortfarande kristen? Om sanningen ska fram så får jag ganska sällan utdelning på mina böner om att Gud ska lösa mina praktiska problem. Jag får helt enkelt ta ansvar själv. Ändå är jag helt övertygad om Guds existens, Guds närhet, Guds omsorg och Guds godhet. Vet du varför? Gud fyllde inte pojkrummet där jag bodde, utan pojkhjärtat som fanns inom mig. Gud visade sig inte i gardinen i rummet, utan viskade i djupet av mitt innersta. Gud dök inte upp som en främling som körde bussen, som jag egentligen skulle ha missat. Gud kom genom sin ande som chauffören i mitt inre. Gud kom inte utifrån och in, utan inifrån och ut. Söker du efter Gud på rätt ställe? Jesus säger att det vatten han ger blir en källa i honom som dricker av det. Be att Gud rör vid ditt hjärta och fyller ditt inre. Gud välsigna dig idag.